bra. Ingen vet vad vi gör efter plugget, vad dagar vi drar. Sluta tidigt och börja jobba. Ser det på grej när vi säger aldrig nej. Läser nya nummer om superkrafter. Vi hjälper hjältar, vi är entusiaster. Vi hörde någon som sa låt dem vara, det är mitt tips. Men har ni någonsin sett en hjälte vi ger? Ska vi rädda världen idag? Vi får väl se. Ska vi hjälpa en hjälte idag? Vi får väl se. Ska vi stanna här eller dra? Vi får väl se. Får vi rädda vår planet med allt som vi vet? Vi träffar dem som vi bara läst om. När hjältar vill ha hjälp är det alltid bråttom. Vi är normisar och inte som de andra. De är hjältar men vi hjälper varandra. När de rullar sig in med en trasig hjälte, då slår vi ett slag för en superhjälte. Vi hjälper dem som har fått sig en smäll. Imorgon ska vi göra det vi gjorde ikväll. Ska vi rädda världen idag? Vi får väl se. Ska vi hjälpa en hjälte idag? Vi får väl se. Ska vi stanna här eller dra? Vi får väl se. Ska vi rädda vår planet med allt som vi vet?